kommer tillbaka till min kanal och till Marins kanal, till min. Ja. Mm. Nej, jag ska lägga den så. Okej. Nu ska vi ska spela Pooper. Jag vet inte vad det är, men okej. Jag tar på den Sverige. Men vi kör. Ser ni? Det är... Ni ser hur mycket är det. Jag synar på telefonen här. Kom igen. Jag vann. 1-0. Tjävan är det. Jag kan jumpa så mycket som jag vill. Jag är lite rädd för det här. Men hörni, jag vill säga till er att jag kan inte göra en video prata för att min dator är trasig. Jag förlåt. Han vann. Men kanske en annan dag när min dator är inte trasig. När den har fixat. Då kan jag. Men nu kör vi på telefonen. Kom igen, jag älskar inte sådana här. Så... Nej. Men då gör vi nu. Yes. Det kan jag hela tiden känna där. Continue. Ups, förlåt. Jag vet inte vad det är. Vi är först. Vi är leder. Han kommer ha noll. Och jag kommer ha mera. Den gick in, jag lovar på hans gud. Den gick in. Några gånger glitchade mig så jag att den har inte gått in. Jag vann igen. Han har noll, jag har tre. Igen. Oj, igen. Så nu mycket har jag. Ja. Yeah. Mycket. Okej, han är. Försök. Han är en gol. Jag gjorde 9. Och han gjorde 1. Så är vi igång. Inte igång, jag menar. Igen. Tills att den här kommer ut. Varför hoppade jag? Vad? Hej, kom igen. Ja. Där. Skoj. Jag vill ta den här på. Den här. Om ni vet den här spelet. Jag vet. Nej, jag vet inte. Ingenting. Bara kör. Med den här. Åh, solen. På huvudet. Boom. Igen. Mål. Kolla på det. Jag har så fan att se. Nu ser jag att jag har 9 points. Coins. Eller inte coins, men points. Okej, hörni. Så. Jag är bäst på den här spelet. Ingen kan... Jag vet inte vad han ska göra. Det är underbart. Ja, han ger det. Det här är online-spel. Ger dem inte gå lite. Han gråter. Åh, nu flyger han. Nej, jag får inte gå. Sara. Jo, det är mån. Holy. Mån, skit, mån. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Denna... den har ni reklam på den här spelet. Min röst är annorlunda. Episod på telefonen snart. Eller nu. Hejdå.